Matvanor i Sverige. Ordkunskap och text. Ordkunskap. En måltid. Måltider. Det är ett substantiv och det betyder när man äter mat. Då är det en måltid. Det kan vara frukost, lunch, middag. Det är en måltid när man äter mat. Per dag, det betyder varje dag. Man kanske äter frukost en gång varje dag, en gång per dag. Flingor, det är också substantiv och man säger alltid i plural. Flingor, det har man till exempel i yoghurt eller fil. En smörgås, smörgåsar. Det är brödet som man har smör på och sen ett pålägg. Då blir det en smörgås. Ett substantiv. Pålägg, det heter ett pålägg. Pålägg är plural. Det är samma ord i singular och plural. Och det är det man lägger på smörgåsen. Till exempel ost eller skinka eller gurka. Det är pålägg. Leverpastej ska inte vara stor bokstav. Den har smugit dit själv. Det är också ett pålägg och det brer man på smörgåsen. Och det säger man också i plural. Skinka, det är också ett pålägg och det är också alltid samma ord. Skinka på smörgåsen. Jag äter skinka. Ett substantiv. Kokt ägg, det är när man kokar ägg och det är också ett vanligt pålägg på smörgåsen. Man kan också äta ett kokt ägg i en äggkopp. Det är vanligt till frukost. En vegetarian. Vegetarianer. Det är när man inte äter kött och fisk. Då är man en vegetarian. En böna. Bönor. Det är de här små, små sakerna man äter i maten och de är rika på protein. En lins, linser ska inte heller vara stor bokstav. Det påminner om bönor och det är också proteinrikt som man äter mycket som vegetarian. Att fika, fika, mycket vanligt svenskt ord som vi gör både på förmiddagen och eftermiddagen oftast i Sverige. Man dricker kaffe eller te eller någonting och äter något litet. En smörgås eller en frukt eller en kaka är ju alltid gott. Förmiddag, eftermiddag. Det är tid, tider. Tidsuttryck, förmiddag. Då är det kanske mellan 9 och 12 förmiddag. Eftermiddag, det är kanske mellan 2 och 4, 2 och 5 kanske eftermiddag. Sen blir det kväll. Och före förmiddag så är det morgon. Något enkelt. Man kanske säger att ikväll ska jag bara äta något enkelt. Då är det någon lättare måltid. Man kanske tar fil och smörgås eller man kanske gör i ordning lite soppa och värmer. Man kanske inte står och lagar och fixar och trixar så länge. Då äter man något enkelt. Ett mellanmål,
Ja, det är det man äter mellan måltiderna. Det lilla man äter när man till exempel fikar. Och det heter också samma i plural. Mitt på dagen, också tid. Och då pratar vi kanske klockan 12:01. Mitt på dagen. Både och. Då är det två saker. Jag kanske vill ha både och. Någon frågar, vill du ha kaffe eller te? Jag säger, jag vill ha både och. Jag vill ha kaffe och te. Bestå av. Till exempel en måltid kan bestå av, innehålla både kött och ris och grönsaker och sås. Då består måltiden av de sakerna. En familj kan bestå av mamma, pappa och tre barn, till exempel. Kött, det är där vi äter från djurens muskler, kroppen på djuren. Potatis. Alla vet vad potatis är. Det är väldigt gott. Och ris. En grönsak, plural grönsaker. Det är ju olika. Sallad, morötter, tomater, gurka, blomkål, lök. Massa olika saker. Kött, potatis och ris. Det heter samma i plural. Att orka, det är när man har energi kvar. Jag orkar springa 1 kilometer till. Jag orkar läsa 4 sidor till i boken. Jag orkar studera 1 timme till. Då har man energi kvar. Läggdags, det är den tiden man går till sängen och ska sova på kvällen. Då är det läggdags. En matvana, matvanor. Det är det man oftast äter under en dag. Mina matvanor, det är frukost, lunch och middag. Och 2 mellanmål. Det är mina matvanor. En annan person kanske äter frukost och middag och mellanmål däremellan. Det är olika vad man har för matvanor och vad man äter när man äter. Det är också olika. Matvanor i Sverige. I Sverige äter de flesta ungefär 3 måltider per dag. På morgonen äter man frukost. Då är det vanligt att man äter gröt, yoghurt och flingor. Till det äter man kanske en smörgås med något pålägg som till exempel ost, leverpastej eller skinka. En del äter också ett kokt ägg. Mitt på dagen äter man lunch och på kvällen äter man middag. Både lunch och middag brukar bestå av fisk eller kött och potatis eller ris. Till exempel. Till det är det bra att äta mycket grönsaker. Det är ganska vanligt att vara vegetarian i Sverige. Vegetarianer äter inte fisk och inte kött. De äter mer grönsaker, bönor och linser istället. I Sverige brukar man fika 2 gånger om dagen. En gång på förmiddagen och en gång på eftermiddagen. Då dricker man ofta te eller kaffe och äter något enkelt som till exempel en smörgås, frukt eller kaka. Det kallas för mellanmål. Mellanmålen gör att man orkar jobba och vara aktiv hela dagen. Många äter också något innan läggdags.
Till exempel en smörgås eller en frukt och lite vatten. Det är bra att ha något i magen innan man ska sova.